Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Och den här veckan har jag ju hudvårdsvecka här på min kanal. Det betyder alltså att jag gör massor av olika hudvårdsvideor varje dag hela den här veckan. Och det är ett ämne som jag tycker är skitkul. Hudvård är en av mina största intressen och jag tycker verkligen att det är skitkul. Idag ska vi prata om någonting väldigt, väldigt roligt som är en av mina favoritsaker inom hela hudvård. Och det är nattmasker, eller rättare sagt återfuktande nattmasker. Jag har en torr, ganska känslig hudtyp. Jag är mindre torr nu än jag var för till exempel ett år sedan. Men jag tror att det handlar om att jag tar hand om min hud väldigt, väldigt bra. Med väldigt mycket produkter. Alltså jag är väldigt hård vid min hudvårdsrutin. Och det som jag tycker har gjort störst skillnad är att istället för en nattkräm, alltså en återfuktande kräm som sista steg när jag går och lägger mig, så använder jag nästan alltid en återfuktande mask. Och de flesta av de här maskerna, om inte alla, är masker som du kan använda bara för att ge en fuktboost. Med andra ord, om du till exempel imorgon du känner dig torr eller stram etc, då kan du lägga på masken och följa liksom instruktionerna, vet, tvätta av det efter 15 minuter eller du vet sådär. Och jag älskar att om jag vet att jag ska göra någonting speciellt på morgnarna, säg att jag är så här: åh, nu vaknar jag klockan 10 eller 9 eller 8 och vid klockan 16 ska jag på event och jag ska på gala, vi ska på bröllop, whatever, så vill jag ta hand om min hud extra mycket. Då brukar jag alltid börja med först en sheet mask och sedan lägga på ett riktigt tjockt lager med återfuktande mask som jag sedan sveper av ungefär lagom till det är dags att göra sminket inför vad jag än ska göra. Så att såna här masker går att använda till väldigt, väldigt mycket olika saker och till väldigt mycket olika ändamål. Emellanåt brukar jag också punktmarkera lite. Jag är till exempel väldigt, väldigt ofta torr precis runt min mage, runt min näsa eller runt min mun. Och då brukar jag faktiskt under tiden som jag sminkar kanske ögonen eller du vet så, lägga liksom återfuktande mask bara på de ställena där jag känner att jag är extra torr. Men mitt huvudsakliga rekommendation om ni är torra eller känner att ni behöver mer fukt till huden, då är det att ni använder en fuktmask på kvällen istället för en nattkräm. Och då är det många som kommer säga, kan man använda det jämnt, är det någonting du vet så. Den enda regeln är att så länge det inte är en aktiv mask på något sätt, alltså det är AHA, BHA etc i dem, någonting exfolierande eller retinol eller någonting som tär lite på huden, så länge det inte är någonting sånt i den så kan du använda den varje kväll. Och det är precis vad jag gör. Alla de här maskerna går utmärkt att använda varje kväll och det gör jag också. Jag har också väldigt mycket favoriter återfuktande masker. Vill ni se mer av mina favoriter så kan ni titta i min hudvårdsspellista här på YouTube eller bara kolla på tidigare hudvårdsvideor eller på min Instagram där jag visar väldigt, väldigt mycket av mina återfuktande masker eftersom jag gör mycket sådana hudvårdstutorials. Det här är mina fem favoriter just nu som jag har igång just nu i mitt badrumsskåp. Det betyder inte att det här är mina absoluta favorit återfuktande masker of all time, men två utav de här kommer jag forever alltid ha kvar i mitt skåp. Det spelar i alla fall ingen roll, alla de här fem är superbra alternativ och jag tänker helt enkelt att vi börjar prata om de här. Så vi kör helt enkelt igång. Den första som snart är slut, det är faktiskt Claire's Freshly Juiced Vitamin E Mask. Och det här är en mask, okej, den är inte riktigt snart slut. Den kanske är en tredjedel, den har stått lite på sidan så den, det syns inte så bra, men ungefär en tredjedel kvar. Det här är en mask som funkar bäst om du använder C-vitamin under. Vitamin E i den här, och den här är formulerad så pass att den är perfekt under eller över vitamin C. Det står till och med: this vitamin E mask enhances the effects of vitamin C and also can be used as a moisturizer. Det här går alltså jättebra att använda dagtid och allting, men just den här är jätte, jättefin att använda över en vitamin C. Så ett vitamin C serum eller en sheet mask med vitamin C etc. Min favoritkombination med den här är Acacias eller Acacia, jag vet inte vad man säger, Acacias och gud vad heter den gula, men vitamin C masken, den orangea, den är helt fantastisk. Den tillsammans med den här gör min hud spänstig, jättemycket glow. Ja, helt fantastiskt på alla sätt och vis. Så att jag älskar den här tillsammans med vitamin C och jag tycker verkligen att den är värd att använda. Så om jag ska göra någonting speciellt dagen efter så tycker jag verkligen att det är perfekt att lägga kvällen innan. Den har också niacinamid som är super nice. Så det här är verkligen en superfavorit hos mig. En ny favorit hos mig som jag bara har använt kanske i
det kanske är 2 eller 3 veckor sedan jag öppnade den. Det är den här. Det här är ett nytt märke för mig som jag har älskat. Alltså flera, ni har sett flera produkter från den här hudvårdsveckan. Eller så kommer ni se, jag vet inte riktigt vilken ordning den här veckan kommer i. Men det här är Biomeds First Aid Face Mask. Och till skillnad från de andra så är den här betydligt fetare. Alltså den är betydligt tjockare i konsistensen. Och den här påminner mer av en... Vad ska man säga då? De andra är liksom, de säger slurp i huden och så sjunker de in. Men den här ligger verkligen som ett lager. Och den här brukar jag tvätta bort när jag är färdig. Och den här är super super härlig när min hud är lite extra känslig. Eller jag har mycket rodnad. Eller jag har använt till exempel mycket exfolierande produkter eller så. Och jag behöver bara wow, jag behöver få fixa till min hud lite grann. Och då är det den här som är min räddning. Jag tycker verkligen att den är jättehärlig för den är lugnande, återfuktande och... gör huden jättesmidig. Och lite så är nästa också. Och den här är när som helst slut. Det här är Acacia Skincare, deras recovery mask. Och det här är också, innan Biomed var det den här jag alltid använde när min hud kände sig trött, sliten. När jag hade som sagt mycket rodnad eller hade irriterat eller inflammerat min hud lite grann. Det här är då en sovmask som har mandelolja, provitamin B5, humle, hyaluronsyra, nyponfröolja och A-vitamin. Och det här är verkligen en mask som jag tycker funkar som sagt bäst när du har mer som sagt rodnad eller ont i huden eller på något sätt översyrat, överexfolierat etc. Så de här två är verkligen skitbra. Jag tror att Biomeden är ganska mycket billigare. Jag har fått den här hemskickad så jag är inte riktigt säker. Men oavsett så tycker jag att de är väldigt bra. Jag tycker dock att jag får lite mera fukt utav den här. Båda tar ner rodnad och lite irritation väldigt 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 bra. Jag har också haft båda de här maskerna när jag har, nu vet jag, ska vi se om jag har några utblossade. Nej, jag hade inte det. Jag har ju problem med eksem överallt på händer, på ryggen och allting. Och när ingenting hjälper så brukar jag lägga de här på och det funkar skitbra. Jag älskar de här super super bra. Mina två favoriter kommer här i slutet och det här är mina två, jag vill inte säga för alltid för jag testar väldigt mycket olika. Några gamla favoriter har ju varit Reserols återfuktande mask och vad heter det, skitsamma. Jag har flera stycken väldigt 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 älskade nattmasker som jag älskar. Men de här två, Sicily kostar 1,2 miljarder kronor typ. Så att den kan jag inte rekommendera med gott samvete. Men det är verkligen min favorit. Det här är Sicily's Velvet Sleeping Mask. Och den här fick jag hemskickad när jag var jury i Daisy Beauty Awards nu 2020. Så vi fick de här hemskickade i slutet av förra året. Och den här är helt magisk. Det enda negativa med den här är att den luktar ganska starkt. Jag tror att parfym är ganska högt på den här ingredienslistan. Oavsett så har den i alla fall då jättemycket doft. Och den här är helt fantastisk. Alltså jag vet inte ens, jag vågar inte ens titta på prislappen. Men den är magisk. Det är den jag kommer använda idag för att jag älskar den. Men den här är fortfarande dyr. Men det här är nog... det här är helt fantastiskt. Det här är Dermalogica Skin Hydrating Mask. Och det här är en mask som är... för det första älskar jag förpackningen av den här. Den är lätt att förvara. Älskar Dermalogicas förpackning. Den har också en väldigt smidig förpackning. Och den här är lite mer gelkonsistens. Så den är lite lite lättare än de andra. Och jag som är väldigt väldigt torr. Eller har varit väldigt väldigt torr. Brukade gilla en mer fet mask som hade ett tjockare lager. Men sen jag träffade på den här Skin Hydrating. Det här är faktiskt min andra tub. Så liksom har jag släppt det lite. Den här är mer som sagt en gelkonsistens. Den går lätt in i huden. Huden känns jättehärlig. Även den här hjälper mot stressad hud. Jag gillar ju i regel sådana nattmasker som både är väldigt återfuktande och stressad hud eller sliten hud eller känslig hud eller så. Och det är den här från Dermalogica också. Det som jag tycker är skillnaden då, de här är väldigt dyra båda två. Dermalogica är absolut inte lika dyr som Sicily. Men den här tycker jag verkligen verkligen är värd sin prislapp. Den är jättedryg. Den har inga artificiella parfymer, inga färger eller inga artificiella färger, inga parabener, inte för att jag är rädd för parabener, men det har den inte. Och jag litar väldigt väldigt mycket på Dermalogica som ett märke. Jag har inte blivit besviken på någonting. Deras Daily Microfoliant som ni såg i min första video den här hudvårdsveckan är en av mina absoluta favoriter och
förra hudvårdsveckan som vi hade i april 2019 så pratade jag om deras Hydrating Cleanser som är en solklar favorit hos mig och älskar den, och den här är så jävla bra. Så det är det jag vill prata om angående nattmasker. Oavsett vilken av de här ni kommer köpa så kommer ni säkerligen att älska dem. Och tycker jag att ni ska köpa en enda nattmask, så tycker jag att ni ska kika in på Biomed eller Dermalogicas, för de är helt fantastiska. Så har du en torr hudtyp, slå absolut till på nattmask. Och känner du även att du har en oljigare hudtyp eller vad som helst och ändå behöver den extra fukten, satsa på en nattmask. Det är helt fantastiskt. Tack så mycket för att du tittar på den här videon. Tack så mycket för att du är här och stöttar mig på min hudvårdsvecka. Jag hoppas att ni tycker att det är roligt. Lämna gärna förslag nere i beskrivningen om det är någonting speciellt som ni vill se. Men det kommer fler videor. Det är som sagt 7 dagar, 7 videor, och det kommer bli helt fantastiskt. Så tack så mycket för att du tittar. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!